Tjena mina älskade naturvänner, jag hoppas ni har en underbar dag. Idag tänkte jag bara prata om hur jag har startat min dag de senaste 2 veckorna. Jag hade en microdose-video där jag pratade om lite hur den senaste veckan var, hur jag har gjort. Och så vill jag bara säga att jag har fortsatt med Wim Hof så gott som varje dag. Jag tror jag har missat en dag, men inte göra Wim Hof. Då mediterade jag istället till exempel, jag stretchade, gjorde lite yoga, qigong, grejer. Allt i meditation om du bara är i nuet, men det är också bra att vara mindful och samla sig genom rörande meditationer som är grundade på just den slags meditationen. Och för att man ska kunna samla sin andning medan man rör sig och mediterar. Det kommer en bil här, jag vet inte. Och så ska jag prata om vanor idag, habits liksom. Det är inte så lätt att bygga vanor som man tror, man har så mycket undermedveten programmering i sin kropp, som sitt ego som bara går, som är fyllt av program som man har växt upp från andra människor och sina föräldrar och allt möjligt, som bara har blivit ett bekväma lilla ego. Och för att bryta mönster som inte hjälper oss längre, så måste vi bryta de vanorna. Och för att bryta vanor så måste du först se till och kolla vilka vanor du har i ditt liv som hjälper dig och vilka vanor som i stora hela bilden bara förstör för dig, eller håller dig bakåt, eller gör dig irriterad eller arg. När du sätter dig i situationer där ni känner att den här situationen hjälper inte mig, då finns det alltid ett ansvar hos dig som har satt dig själv i den situationen, eller satt dig i den situationen och reagerat på det sättet. Och då kan man börja jobba bort vanor som man har programmerat in i sin hjärna. För man måste lära sig att ha mer kontroll över sitt mind, sitt sinne, än sina känslor. Och det är klart man ska ha en balans av båda. Det är ju uppenbart, balans i allt i livet. Men att kunna svara på en situation istället för att reagera. Och bara kunna säga sin åsikt utan att bli emotional. Det är ordet jag försöker säga på svenska som tappades bort lite. Om man bara kan svara med det, förklara sin logiska synpunkt eller vad man nu har för synpunkt utan att bli upprörd, arg, ledsen eller något sånt, så kommer man alltid bli förstådd på ett bättre sätt. Men tillbaka till vanor. Det tar lång tid, tålamod, dedikation och aldrig upp för att bygga riktiga vanor som sen till slut går från vanor till livsstil. Alltså, alla människor säger olika, det finns massa forskning om det här, men det tar ju typ minst en månad för att bygga en vana, skulle jag säga. Om du gör någonting varje dag, ungefär varje dag en månad, till slut så blir det en vana så att det blir mycket lättare att göra. Men sen, hur lång tid tar det för en vana blir en livsstil, så att man verkligen bygger in det på automatiken man har idag. Till exempel som att det är lika automatiskt att du går och äter, till exempel om du äter frukost varje morgon, så är det lika automatiskt att du går efter frukost varje morgon som du går och gör en andningsmetod innan frukosten. Om man lyckas få det automatiskt i sin livsstil, då har man verkligen byggt en vana till en livsstil. Och jag har försökt förut, jag gjorde Wim Hof och sånt hela tiden. Varje dag innan jag åkte till Portugal och innan vi åkte till Portugal och på vägen till Portugal i roadtrippen. Men sen till slut så blir man ju bekväm. Inombord som jag inte liksom hade på samma sätt innan jag gjorde alla de här sakerna. Jag började känna mig upplyst och då var det nästan så här. Alla de här sakerna som jag har disciplinerat mig med för att uppnå det här stadiet behövs liksom inte längre. Men det är ändå inte sant. Det är ju lite så här ignorant man blir när man får känna på gudmedvetandet eller inre ro, eller vad man nu ska säga, Buddhas nothing. När man får känna på det medvetandet, så i alla fall för mig så blev det så att jag slutade vara så disciplinerad i de sakerna jag var i. För jag kände att allt är redan perfekt. Allt kommer inifrån. Och om jag verkligen känns så här bra inifrån utan någonting, vad är det mer jag behöver göra då? Jag skulle lika gärna bara inte kunna göra någonting resten av mitt liv och bara sitta i oändlig bliss. Oändlig ecstasy liksom. Men nu när jag har gått ett tag sedan jag verkligen uppnådde det stadiet, har jag insett att man tappar, även om man har blivit upplyst och nått en så hög vibration. Om du inte fortsätter med disciplinen på något sätt, så ramlar man ner i vibrationen igen. Så nu försöker jag verkligen att bygga upp de här banorna jag har haft.
till en permanent livsstil. I alla fall så att jag inte bara glömmer bort det i 2 månader som jag gjorde innan. Max någon dag emellan mina andningsmetoder och yoga och qigong och sådana saker. För det är verkligen sjukt viktigt att både andas rätt och röra kroppen till rätt andningar. Det kan aktivera så sjukt många energipunkter i kroppen. Jag blev upplockad, så det blev en liten paus i videon. Men allt jag ville att den här videon skulle handla om är bara påminnelse till er och en update från mig i 2 flugor en smäll. Att bygga bra vanor som nyttjar våra liv, så vi slipper gå till doktorn, så vi slipper få alla de här sjukdomarna. För sjukdomar kommer från att vi inte tar hand om vår hälsa. Och det är bara sanningen. Och att folk säger att man dog när man var 35 förr i tiden, det är bara fake historia. Det är his story. Om man kollar på Maya folk i Egypten, folk levde i flera, de levde minst till 100 och 200 år. Det finns massa civilisationer som levde hur länge som helst. Så att man bara levde till 30 förr i tiden, det är skitsnack. Så om vi bara bygger vanor som bara hjälper oss. De hjälper oss vara hälsosamma, som hjälper oss vara glada, som hjälper oss hålla oss motiverade. Allt sitter ihop i en röd tråd. Börjar man sköta en grej med hälsa, så börjar mer och mer saker bara komma in i ditt liv som boostar ditt välmående. Och till och med kanske testar dig och försöker göra dig arg. Jag får situationer ibland där jag tänker, förr i tiden hade det här gjort mig riktigt arg. Men nu har jag verkligen lärt mig att bara, och inte reagera, utan bara ge mitt svar. Hur de än sa det. Även om de sa det med en arg ton och de skrek det på mig, eller om de sa det med världens lugnaste ton och förklarade det exakt så som de ville istället för att bli arga, så kommer jag ändå svara på samma sätt. För jag har verkligen lärt mig att bara ta ett steg bak och andas och inte reagera på allt som händer i livet, så att man inte är i den här oändliga cirkeln av reaktioner till livet hela tiden. Då tar livet kontroll över dig och så känns det som att man inte har någon kraft. Visst, massa saker i livet händer till en som är utanför vår makt. Men det är alltid inom vår makt hur vi reagerar på alla situationer. Och hur man reagerar, reagerar gör man med känslor. Och jag vet inte vad det andra ordet blir på svenska, men svara. Bara ge ett direkt svar med din åsikt gör man med sinnet på ett lugnt sätt. För att få igenom sin punkt bäst. Jag vet inte exakt vad jag försöker komma med det. Men jag vill bara, jag älskar er alla. Bygg bra vanor. Jag har precis kommit igång med Wim Hof igen. Gåsfri idag. Än så länge i alla fall. Det kanske blir en stream ikväll med lite gås. Vi får se. Andas. Breathing in that good ass prana baby. Så lovar jag att allt blir bra. Nej. Allt blir inte bra. Men det kommer bli positivare, kan jag lova i alla fall. Och om man lär sig andas och ta hand om sin hälsa, så kommer allting bara bli bättre. Och det betyder inte att du plötsligt kommer alltid må bra. Utan att du kommer mer ha ett slags inre ro där det känns, där det är okej att må hur du än mår. Hur du än mår så kommer det vara okej. För du vet varför du mår så. Du vet vad som har orsakat det. Du vet att du bara behöver processera det, sen kan du släppa det. Det handlar inte om att man alltid ska vara glad och i perfekt humör. Det handlar mer om att vad som än händer, så är man okej och är tacksam för livet ändå. Jag älskar er alla. Njut lite av skogen. Njut av livet. Älskar er själva. Älskar naturen. Älskar allt. Folk har skräpat ner här. Jag vet inte, jag älskar er.